Hej allihopa, det är oss med Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Duck Detective The Secret Salami. Nu är vi någonting på spåret. Sophie har stuckit och kan det vara hon som är själva salamitjuven? Hon gav sig själv salami, det kanske är det, jag vet inte. Vi får helt enkelt säga, nu ska vi ta och snacka med de här. Nej men det har den en glott på. Vi tar och kollar här, ingenting där. Vi snackar med dig. This is getting intense, isn't it? Ja, det är väldigt intense, det måste man verkligen säga. Maybe you could need a little help? Jag vill ha hjälp. You seem lonely. Helped. I could be your assistant. What do you want me to do? Decipher messages? Ja, kan han hjälpa? Talk someone into telling us the truth? Kan det vara Freddy som är salamitjuven eftersom att han är så himla... Han ville hjälpa mig. Follow people around? I'm pretty good at that. Just... stay here. Like this? Okay. Yep, you're doing great. Nej, jag tror inte att det är Freddy. Jag tror inte att det är Freddy. Det är inte Freddy. Det där vi kollar på allting på. Nu ska vi gå och snacka med. Okej, du spatserar här. Det här är någonting nytt. Ingenting nytt där. Oh, who would hire me at this age? Okej. Okay. Can be a real estate agent. Okay. I always wanted to be a rich real estate agent. Vill bli en fastighetsmäklare. Okay. Vad har vi jag ska göra? Vänta, receptionist more business. Oh, 16 av 28. Wow. Hum. Framed helped. To make him her stay quiet about. Is the one that provides the to the receptionist. The någon blev framed för någon ville gråta. Det är 4-12. Jag måste ha mer clues. Why would Laura recruit you to deal with a theft? Aren't there any other detectives who are actually qualified for the job? Recruited? I've been doing very well so far, if I do say so myself. The truth will be revealed. Okej. Okay. Ingenting mer där. Nu går vi in och snackar med Manfred här. Alltså Manfred... Han är inte här. Nu kan jag gå och glo i den här. Finally, Manfred is out of his office. Move painting. Här kommer time hitta någonting. Time to see what's behind his precious family. Visste det att han är en skumrackare. Vänta. CS 00 BD. CS00BD. Alltså den här boken, det var 252. Kan det bara vara det? Nej, det hade varit helt sjukt om det var det. Okej. CS00BD. Det är Carlsen. CS Call Center. 00BD. CS är call center. 00 vet jag inte. BD bus driver. No way. Vänta, fick jag till världens big brain moment? Fick jag världens big brain moment? Vart har vi... Vänta. Det var någonting här. Här var det någonting med en... Can the OO please clean the desk? Vad är det då?
Men... Oh, oh. Vad är det här? Vad är det här? Hörru. It's a list of all the bus drivers. Ja. The most busy driver out of all four seems to be... Fyra, fyra. Yes, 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 yes. Yes, yes. Carl's Center. 1, 2, 3. Så det är alltså... Det är 3 stycken på Carl's Center. Du måste... Och så är det 4 bus drivers. Men vad det... Oh, är för någonting... 3, 4. De är ensam. 2 sådana. 3 sådana. 4, 5. Nej! Det var 2 call center. 0. Du måste driva med mig. Oh, I always wanted to open a ridiculously big safe. Det där var ju kanske inte det kanske inte riktigt var. Jag chansade. Det där var en chansning. Det där var en chansning. Let's see what secrets he has in here. Salamin. Det är salamin. Nej. Nycklar till serverrummet. Let's go. De kan jag ta. Vänta. Det är Ingrid. Jag vet att jag inte har varit där för dig och barnen på sistone. Men saker... things are looking up. Jag skulle gärna ta dig till en romantisk getaway resa. Hälsningar Manfred. Vänta. Keep quiet about the things. Vänta. Keep quiet. Fear of snitching. Vänta. Do all these things and nothing will happen to you. Blackmail enemy. Det är någonting mer som finns. Där. Dear Ingrid. Nej. Där. 2 letters. Different handwriting. Okay. Awful lot of security for a branch manager of a bus company. Wait. Here it is. Ja, men jag sa ju det. Det är nyckeln till serverrummet. For the server room. Är det där han är? Adding this file to the case files. Get. Okej, nu måste vi kolla här. 19:28. Let's go. Receptionist. Vänta, blackmail, framed, snitch, cry. Receptionisten. Sophie. Got blackmailed. Because. The salami bandit wanted. Nej. Det är fel. Det känns inte rätt. Sophie got blackmailed because Sophie wanted to snitch. Nej! Fast det är 6 av 12. Jag saknade ord. Jag tror jag är någonting på spåret. Sophie någonting. Om den är Sophie. För det var Sophie som ringde mig. De tycker att hon snitchar. De tror att hon är... Nu får jag sitta i stolen. Jag får sitta i stolen också. It's a letter for an application for a promotion to signed by. Okej, okay, just det. Jag fick inte sitta i stolen. jag trodde ibland så hittar jag bara på saker att jag tror att saker är på spåret, men det är jag faktiskt inte. All right. Kan vi ta och snacka med dig nu om nej. Why would Laura recruit you to do? Aren't there any other? Okej. Jag har pratat med dig. Ja. Snacka med dig. Jag snackar med dig också.
Big brain moment. Kan vi bara gå vidare? Nu är ju, vart tog Manfred vägen? Ska vi bara kolla vad du vill. Hade du någon sån här? Nej, det hade du inte. Maybe I should write a book. It can't be that hard. Okej, okay, de ska bli författare och fastighetsmäklare. Aha, här är han. Okej, okay, ingenting mer där. It's not really a detective's job to spin crazy conspiracy theories, is it? Sometimes the truth is pretty crazy. Seems a bit cheap. Okej, okay, cheap. Sheep som vi får, eller? Look what you've instigated. Now everyone is dilly-dallying around instead of doing their work. Was that different before? Får jag fler ord? Nej, nu kom vi till samma. Okej, okay, då var det ingen mer där. Vart har vi Boris då? Boris. Ingenting där. She left? Just like this? Maybe she's at home. Should I look for her? Home. Does this mean I'll never see her again? Hon har bara stuckit. Hon vill inte ha dig. Sophie left! And she left a note on the desk. Leave. Okay. Sophie's parents are awful, you know. I wonder if that's what made her run away. That's it. I quit. Quit job. Sudden news. You'll never see me again. Never dramatic. Sophie Wintmer. Sudden news. What a dramatic turn. I should keep this as evidence. Okej. Okay. Jätt. Kan vi kolla på den där nu då? Key items. Det är fler saker där som inte jag har hittat. Resignation letter. This is it. I quit. You never see me again. Sophie. Men alltså det... Vänta. Tänker jag fel då? Got framed, blackmail, nej. Snitch, det kanske är fel. Sophie, got blackmail. Snitch kan inte stämma. Wanted to go home, because Sophie wanted... Alltså, om vi tar den där framed. Two or few things are wrong. Vänta, om jag satt den där på blackmail... Framed. Hints available. Nej, okej. Okay. Go home. Two or few things are wrong. Då är de här två. Om två eller färre är fel, då är det, då är det någonting med de där två. Det måste... Men jag har ju fortfarande ett utrymme här som... Åh, kolla här. Vad var det här? En walkie-talkie. Let's see. The last dialed number on this phone is 0305 1777. Let's see. The last dialed number on this phone 0305 1777. Vad? Jag måste skriva ner det där. 0305 1777. Vad betyder det? Jag har någon kod. Let's see what's hidden in. What are you doing? Secret detective business. Kommer jag inte ta mig in dit nu? Jo, det gör jag. Hon ser lite suspicious ut. The electrical sparks and blinking lights created a claustrophobic atmosphere. I definitely felt that I wasn't supposed to be here. All right.
What's he keeping in all these boxes? Box. 1928, okej. What? I don't think it's meant to do this. Huh? Jag har ju en trasig hatt. Jag är jättetrött. Bag under eye. Anxious. Och så den här. Nähä. Vad har vi då då? Är någonting till. Men det finns... Ah, det kan finnas någonting i spegeln som man kan se. Eller? Där. Stain. Breadcrumbs. Shame. What? Has that been there the whole day? Ja, det var det hela dagen. 7 september. Massa alienböcker. Massa alienböcker. What is this? Honestly, this is nicer than my apartment. Okej. Vad gör jag här då? Oh, här. Camera 03, playback 02:45. Camera bus, CCTV. Lisa. How to delete eSay selling history. There, this is not Google. Okej. Okay. eSay istället för eBay. Beer bus. Voucher. New unused. Okej. Okay. Selling for 80. Någon som håller på att scamma. Ett scam. What's up with these beer bus vouchers on eSay? Okej. Okay. Det finns ingenting mer här att titta på. Mm. Jag fick väldigt lite här. Vänta. 11 av 12. Vänta. Sophie got murdered. Nej, jag tror inte hon blev mördad. Framed, kidnapped, murdered. Stalked. Kidnapped kanske. Hon blev kidnappad. För att hon ville snitcha. Yes! Sophie, det är det. Kidnapped. Det är det. There must be more to this. Let's go. Let's go. Let's go. What are you doing in there? Och nu. Snooping around, are we? Och du är lite suspicious. That room is strictly off limits. I even put up posters. Det är han som sätter upp alla posters. This is for important detective work. Huh? Men det här är lite lustigt. Vad ska jag med? The last dialed number on this. Ja, jag vet inte riktigt vad ska jag göra med det där. Vad gör vi här då? Den. This is the note Sophie left. Can you tell me more about it? Doesn't make sense at all that she just suddenly leave. Hon blir kidnappad. She definitely needs the money. And she would have told me. I'm her friend. Okej. Okay. Sophie left and she left a note on the desk. Okej, okay, men det har det vi redan pratat om. Jag tar nästa då. Did you read Sophie's letter? I did. Something's off. Something's different. Okej. Okay. Men vadå? She left? Should I look for her? Nej. Vänta. Vad är det jag ska göra nu? 24 och 28. Vänta. To make him her stay quiet about... Vänta. Kidnapped. Sophie. To make her stay quiet about
Ah, om någon illegally importing salami none is the one that provides the salami. Nej. Fast det är... Vänta. Nej, åh, nu. Det vet jag inte vad jag håller på med. Det vet jag inte vad jag håller på med. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag måste ha mer clues. Vem är så... Hade du någon mer som du kunde snacka med dig just then? What do you think of this note? It's no surprise she's left, is it? Would you want to work with someone you've dated in the past? Okej, okay. Boris. Dated added the clues. Alltså, har du med vouchers eller har du med salami göra? Det vet jag inte längre. Jag vet inte längre. Hallå, jag vill prata med Manfred här. Have you seen Sophie's resignation? No. I can't say it comes as a surprise. She never particularly enjoyed her job. It's difficult finding replacements nowadays, though. Det har han sagt förut. Han har sagt det förut. Det här ska vi inte ta. Vi ska ta och snacka. Look what you've instigated. Now everyone is dilly-dallying around instead of doing their work. Was that different before? Okej, jag är helt lost nu. Jag är lite nyfiken på att ta en hint, men samtidigt så vill jag inte ta en hint. Hur mycket? 26 och 28. Jag har två till. Kan vi prata med dig igen, kanske? Oh, would hire me at this age? Ja, det har du sagt. Maybe I can be a... Ja, det har jag sagt det. Ja. Det var det länge sedan vi pratade med Freddy. What do you think of Sophie's resignation? Han vill hjälpa mig. Nu kan du hjälpa mig. Oh. Får du chansen. I guess Boris was overdoing it a bit with that present. I did tell him to cool off a bit. Why are people not listening to me? Hmm. Alltså det är som att Boris, alltså Manfred känns ju som en väldigt suspicious guy. Jag pratar med dig. Why would Laura recruit you to deal with a theft? Aren't there any other detectives who are actually qualified? I've been doing very well, so the truth will be re- Hmm. Det här var inte tvärenkelt. Jag måste ta och klura på det där. Men vem ska jag ta och snacka med då? Jag måste få fler ledtrådar. Vart får jag fler ledtrådar ifrån? Här kanske. Där har vi någonting. For expecting my coworkers to respond. Okej. Okay. 20th birthday. Okej. Okay. Birthday card, high expectations, unknown number. Anyone, I'll tell them everything. Don't. You block this number. Click here to un... Men om jag ringer det numret då? Can't believe she complained about this online. Men kan jag ringa det här numret? Let's see. The last dialed number on this phone is... Det finns ingen telefon någonstans. Jag borde kunna ringa. Jag vill ringa. Kan vi använda den här kanske? Ah, kolla här hade jag grejer. Murder.
add the cart when the dam broke. So? Detective Null kidnapping? Detective Null murder? Det är jag. Eugene McQuacklin. Stalking. Okay. Someone is clearly obsessed with detectives. Nu har jag allting. Ja, här får vi faktiskt ta och avbryta denna video så vi kan fortsätta detta spännande detektiväventyr i nästa del. Missa inte det. Jättestort tack för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och se till så att du prenumererar på kanalen om du redan gör det, givetvis. Så ses vi helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som Pappan.